Mannen! Kom igen då! Där satt Mark. Den! Gott om folk om! Välkomna ska ni vara till en helt ny Rocket League här på vår kanal. Det är hey. Lite placement då. Ja, vi... ah, men hur? Jag vet inte. Mandolinen kom och tog dig. Nej, men gud hjälp mig. Ja, jag var borta i Borås där och parkerade fel. Ja, men och det är ingen som vill parkera fel i Borås. Nej, det ska gudarna veta. Det ska alla veta. Och hallå så. Han stoppar den fint där. Där. Åh, fick jag. Det där är mål. Det där är mål. Det där är mål. Det där är inte mål. Nej. Jag lägger upp det. Jag tar... Nej, gud! Vilken flyt de har. Jag måste... Nej, men... Hur? De har flytväst. Min bil. Jag måste ändra. Jag vill inte se, du vet, scoreboard på någon knapp. Jag kunde inte bry mig mer, typ. Mindre, typ. Än det jag ser längst upp på rutan. Ja. Men det, tydligen så är en utav de här RB-knapp... Helvete. En utav de här RB-knapparna är ju tydligen... att man kan flippa i luften. Ja. Nej, men gud, han stoppar den där. Han stoppar den där vägen. Ta bort den. Men jag trycker ju alltid fel. Oavsett vilken jag trycker så är det alltid fel. Oavsett vilken jag trycker så är det alltid fel knapp jag trycker på. Så jag måste ta... Jag måste... Undrar om man kan ha två knappar på en, liksom. Ja, jag vet inte. I don't know, man. Jag vet inte ens om går att binda knapparna. Det är det jag menar. Om man kan binda... Oh my god. Om man kan binda två knappar till en knapp, liksom. Eller två... Yeah. En knapp till två functions. Jag vill binda din knapp emot mig. Mannen. Du ska inte binda någon knapp. Åh, kul. Nej! Åh, så gick jag från 100 boost till 0 boost. Ja. Jag är så jävla dålig på att spara min... Och det var den lättaste touchen jag har. Den. Kom igen! Jag tror på dig! Hur? Jag fattar inte hur de... Jag tar den. Kom igen, Whippet. Du är Rocket League Zlatan. Det är jag faktiskt inte. Är det inte tanken att man ska kunna åka på väggen och sen hoppa ut från väggen, typ? Liksom, oj. Nu är det jobbigt. Nej! Ja, jag gled in där i dig. Oska, fan, det där var ett giveaway, alltså. Det där var så jävla dåligt. 0-0. Ta det som en vinst. Ja, exakt. Då flyttar vi upp positionerna nu i pit. Kom igen! Flytta! Ja, det är klart att han fick med sig den, du vet. Upp i målet. Försöker få lite boost då. Där hade de något jädra fin tur. Ja. Om det berömda hår så var det där. Det berömda håret. Fattar du då får med sig böllen eller din? Jag lyckas aldrig få med mig böllen. Vad är det från Karlstad? Bella är från Mella. Kula! Nej, Bella! Nej. Försökte tackla, stick sådär. Oj. Vad jävla... Alla hoppar efter. Hallå så. Ja, kan jag få mål? Fucking vara min egen boll, gubbe? Det kan du få om du vill. Nej, bara fick en. Ja, det är klart att jag missar den, du vet. För jag har aldrig någonsin satt en rolig aerial i hela mitt liv. Har du satt någon tråkig då? Nej, oh, what the fuck! Jag har nog aldrig satt en aerial, tror jag. Kom igen! Upp ett mål när vi bit! Nästan, förutom han i vägen. Ja, jag har ingen boost. Men tanken var god. Jag vet inte om det var det. Jaha. Jag löser detta. Vi gör det här. Hallå så. Hallå. Oj. Han åkte in i mig, inte tvärtom. Såklart han gjorde. Mannen! Kom igen då! Där satt den!
20 sekunder kvar. Ja, ingen är, press nu. Aldrig för sent att göra ett mål. Åh, oh, herregud. Ett juice. Va? Ett juice. Ja, juice. Juice. Apelsinjuice. Skål, man! Ja. Vad sa du? Ja. Mjau. Skalmen. Så katten, ja. Så. Ja, den tar det. Nej, jag är död. Okej. Okay. Alltså, bokstavligt talat sprängt. Overtime. Jag tar den. Åh, gud. Mannen! Nej, Nej! I saved it. Yes, it was very good save. Very good. Ah, ibland så lurar jag på hur de kan stoppa i luften så där bara. Stopp. Det är alltså... Helvete, vilken påtryck! Ja. Rumpa te där. Det gjorde du. Det gjorde du faktiskt. Oh. Oh my god. Uppläggning. Whippet på modershowen. Uppläggning. Skank. Yeah! Men vad är jag på? Vad är det här? Jag är ett mål. Vem är jag? Jag tror jag är ett mål. Jag är i ett mål. Ja, det är viktigt att ha mål, Whippet. Ja. Snyggt. Kula! Mannen, igen. Ja, det. Igen! Det blir inget. Kom igen då! Nej, men du, hallå så. Kan man inte bara få sätta den, vet? Obviously no. Kom igen nu, gurkan. Vad fan tog min boost? Vet inte nu. Jag är sula. Nej, what? Men jag fattar inte hur de kan stanna mitt i luften och bara liksom trycka till den så som man gjorde där. Kolla nu. Jag förstår inte hur de siktar så in i helvete bra. Jag vet inte heller då. Ja, gud hjälp mig, vi kör en match till Gotthork. Gud, nu vinner vi den här figen. Ja, det hoppas jag. Resetta plånboken nu, kör vi. Resetta plånboken? Ja, okej. Okay. Eller ja, känsloboken. Att jag ens försöker. Ja, det är lite ofattbart. Nu lär vi väl träffa några som är lika dåliga som oss, eller? Det tror jag inte. Nej, det blir inte så. Jag tror att vi ligger i en speciell egen kategori av dålighet. Förstå hur sämst ni är. Ja, ni är typ de sämsta Rocket League-spelarna i den sämsta ligan. Oh ja. Utan konstigheter. Fan vad det lät av hans bil. Ja. Ja, det är någon som spelar i face här. Såklart de gör. Åh, vilket fjantigt mål. Vilket fjantigt jävla mål. Åh, gud. Det var det töntigaste målet jag sett i mannaminne. Så lugnt och stilla den gick in också. Den gick i slow motion. Vi fick ju för fan kaffekoppsfika innan den var inne. Snyggt, där fick han! Åh, där stod så över mig! Där stod så över mig! Där stod inne över mig! Åh, gud. Jag är med på att folk är duktiga. Jag f***ing är med på att folk är duktiga. Jag tycker det är roligt att folk är duktiga. Men! Där satt den! Varför ska vi som är så jävla dåliga spela mot dem här? De är ju uppenbarligen inte superduktiga, men de är ju bra mycket bättre än vad vi är. Ja. Ha? Det är nu bättre än igen. Jag menar allvar dock. Jag menar allvar. Sluta skratta.
Sluta hålla tillbaka nu, Vipit. Det här tar vi. Det är din. Oh, kom igen nu. Jag har ingen boost igen. Det är så vanligt. Jävla äpplemål. Ja. Hur går det för det här? Jo då. Jag kommer in i det igen nu, vet du. Mm, vad bra, Chris Vippit. Nu sa han. Nu sa Chris Vippit! Vad händer? Jag vet inte, men jag drog en bakåt. Kolla på den här. Kolla nu. Backar in den. Åh, herregud. Ja, du. Jag vet inte vad som händer där, om jag ska vara helt ärlig. Hur fick jag så mycket boost så här tidigt? Jag har liksom ingen boost. Han kunde ju liksom köra sina piruetter i luften. Är inte det lite magiskt? Vippy duva. Va? Käften. Stop it! Jag orkar inte med mig själv. Nej, jag orkar. Jag tror Face inte orkar med sig själv, eller? Nej. Min roll i laget just nu, det var att vara i vägen. Fy fan! Ja, jag var inte tillräckligt i vägen. Nej. Nej. Jag... Hur ska man kunna komma i fatt en sån boll? Där kommer jag, vet du, från andra sidan planen. Jag vet inte om det går ens. Oh my god, so close, but yet so far. Ja, men gud! Skärp er, äckliga små raketbilar. Det... Fyra personer missade bollen. Ja, men nej, missade bollen. Han fucking tryckte till mig som att han ville ha mig. Det kanske han ville. Ja, det ville inte jag. Nej, men då får du säga nej. Ja, det gjorde jag, men han gjorde inte det. Han respekterade ingenting. Nej, det var dumt. Lite ungefär som min placering just nu. Ja. Yeah. Respektlös. Aktieplaceringar är inte respektlösa, de är bara dåliga. Du menar lite som den där. Hur går det för dem? Jag vet inte, men jag visar ju världens bästa, enklaste bollar. Och sen missade jag också världens enklaste. Han menar jag. Han. Skunk. Skunkål. Skunkålsbarn, skunkålsbarn. Vilken variant där! Bulle! Flytta på dig. FaceTime. Uh-oh. My god, en minut kvar. Una minuta. Bam! Vad gör han? Vad gör Face? Jag vet inte. Nej! Han exploderade mig. Den var inte jag med på! Uah. Det där var YOLO. Det gick bra. It's a score! Oh, shit, pommes frites. Oh my god. Det där, kolla min assist. Jag sköt stolp ut till dig. Ja, det var flyt skulle man kunna säga. Ja. Jag tar den. Ja, nu har du undan 30 sekunder, Vipi. Inga problem. Vad sa du? Ursäkta, Figgen? 30 sekunder. Håll ut. Jag tyckte du sa inga problem. Ja, det är inga problem. Tänk positivt och så vidare, va? Ja. Projicera vinsten i ditt huvud nu. Ja, jag ska projicera. Projicera. Whatever you said. Nej, gud. 5 sekunder. Smack! Snyggt där! Yeah, vi fick vinna! Ja då! Det var ju en vinst och en förlust. Jag säger då det. Vilken jävla flyt vi hade idag. Ibland så du.
Herregud. Gott om folk, om vill ni se mer utav Rocket League, glöm då inte att lämna en fet tumme upp, kommentera, prenumerera och kika in nästa avsnitt här på kanalen. Så ses vi där och då. Jajamän. Ha det gött. Hej då. Hej då.